Hej och välkomna till en ny vlogg. Idag är det lördagen den 1 maj, nådens år 2021. Klockan är 09:16. Söderut är det helt molnfritt, men det såg likadant ut igår morse vid den här tiden, och någon timme senare så var det väldigt mycket stackmoln, så de växer till ganska snabbt när solen får elda på lite över mark och sjö. Så vi får se hur dagen artar sig. Vad har hänt sen sist? Inte så där jättemycket. Jag var och köpte en ny sommarjacka, eller vår sommarhöstjacka, i torsdags. Var det väl? Eller var det i onsdags? Det här med minnet, ja. Det är så. Mamma, det är en jävla dagdrivare. Pensionär och dagdrivare. Det bidde en vit, och jag tror faktiskt det är ett svenskt märke. Lite osäker, 2999 kronor. Jag hade väl tänkt att det inte skulle bli någon vit jacka igen, utan kanske då ljusgrå, ljusblå, ljusgrön eller någonting. Men i varje fall en ljusjacka. Men det var det enda ljusa som fanns. Resten var som vanligt då svart och mörkblått. Utav så här vår, sommar, höstjackor. Det är så jävla typiskt. Det är väl inte så mycket mer. Jag har åkt hoj lite igår. Vart en sväng på eftermiddagen faktiskt ner till Eldkvarn höll jag på att säga. Eldtomta och fika bara sen hem igen. En liten omväg över Moraberg och Vällinge hem. Och vad händer idag då? Jo, eventuellt hoj på eftermiddagen, men först ska jag faktiskt gå till Hågelby, för Café Anna Gerts öppnar igen. Med ny drift, eller nya som kör det där, så det ska ju bli spännande att se hur det ser ut och vad de har att bjuda på. De här som var före då, som slutade för i höstas här, de var inte mycket att ha. De innan var mycket bättre. Så att jag ska ta och palla mig iväg. De öppnade tydligen 10 tror jag, men jag ska väl dra mig iväg här alldeles strax. Tänker inte stressa dit. Men vi syns där eller på vägen. Nu har vi i övrig delen av Älvestabäcken. Tänkte jag skulle se om jag kan hitta någon sebsparv idag. Brukar kunna finnas en annan här ibland. Fan, tror jag att blända ner ett helt jävla steg också. Solen är för tuff. Fan, jag ligger exponeringsmässigt. Det var riktigt varmt och skönt faktiskt. Från den där jävla mössan kan man nog nästan ta av sig. Så här ser jackan ut. Jag vet inte om det syns. Snot. Stockholm står det i den, så jag vet inte om det är ett svenskt märke eller inte. Men jag får ta och kolla upp det, tror jag. Fan, ganska mycket vatten i bäcken. Ja, än har jag inte sett någon sevsparvar, men får vi knalla på. Får vi se om det dyker upp någon? Ja, nej. Bidde inga sevsparvar. Var väl inte hemma. Sist jag gick här hittade jag väl ett gäng. Var väl någon 3-4 stycken i varje fall som höll till i bäcken. Ja, känns det som det kan vara rätt mycket folk här. Redan klockan 20:20. Nästan för tidigt för något, men
En kaffe skulle man väl kunna ta i varje fall. Jag kan misstänka att det är ett par det där. Undrar om de ska fortsätta med den här renoveringen och ta det här stället. Det verkar ju som det inte händer så där jättemycket. Ja. Då är det här första fika på september, oktober, november, december, januari, februari, mars, april. Ja, det är fan på 7 månader på Anna Gerts. Det var lite folk här. Trodde du skulle vara med, men jag hoppas det går bra för de här nya nu. Paj sitter aldrig i vägen. Skål. Ja, jag har väl gått med lite kaffe och en paj i någon keramikform faktiskt. Det är väl rätt smart. Det blir väl inte så mycket som ska kastas. Sen vet jag inte om man ska ta hänsyn till diskning och det och de här, om det är något miljövänligare, men man kan ju hoppas. Men jag tycker det var väldigt lite folk, men det är klart, klockan är bara 20:11. Så att, och jag vet inte riktigt vad fan jag ska göra. Här får det gå något varv här i parken i varje fall och kolla lite och se om det finns något man kan slösa ettor och nollor på. Och det börjar bli mer stackmoln, ser jag, så får vi se om det blir någon hojåka sen. Idag. Men jag tror jag ska ta en påtår i varje fall om. Eller åtminstone en halv kopp. Om det ingår, vill säga.
Ja, vette fan, gick en jävla massa måsar ute på gärden och de är ny harvade eller vad fan heter det. Och de kanske är nysådda, men det verkar som det är något som har skrämt upp dem. Ja, jävlar är på vingarna, nu vet jag inte var de tog vägen. Men som sagt var, bra att Anna Gerts öppnat igen. Så får man väl testa och gå hit och käka någon dag också. Se vad de har att bjuda på. Eller svänga förbi med hojen. Men nu tänker jag nog faktiskt ta och röra mig hemåt över skogen. Nu får jag se om det blir någon hojåka för det här österut. Och norrut ser det ut att vara rätt mycket moln. Det ser bättre ut över Mälaren faktiskt. Annars brukar de ju komma den vägen. Ja, jag får se. Jag stoppar då ner kameran i ryggen. Det finns inte så jävla mycket att filma på den här vägen som jag inte har filmat. Vad fan är fisktärna? Bland fiskmåsarna. Ja, det blåser lite småkyligt idag faktiskt. Ja, nu förstår jag varför de är irriterade, för nu är det en rovis där. Ser jag. Som alla jävlar är att hacka på. Jag vet inte om det kommer synas. Men den här svartaste är väl... Det ser ut som det är två rovisar till och med. Eller är det kråkfåglar? Nej, det är två rovfåglar. Det är jag nästan säker på. Det är svårt att se härifrån vad det är för något. Men... Då förstår jag deras irritation. Men jag stoppar ner den här och rör mig hemåt. Får vi se vad som händer. Ja, nu är jag framme vid den förhatliga miljöförstöringen. Eller den här våtmarken är rättare sagt. Man har ju tagit bort all sten som låg mellan våtmarken och industriområdet. Eller mellan motorvägen, våtmarken och industriområdet, där stenen är ju borta helt nu. Det är väl rätt bra. Sen är ju frågan om man kan hålla tassarna borta från det här och låta det vara bara. Tyckte jag hörde en motorcykel, men jag såg fan ingen. Kanske var en spökoj. Jag hörde en sädesärla här någonstans, man kan inte se den heller. Men... Ja...
tittar åt det där hållet så är det ju rätt mörkt där. Men jag tror inte det är någon risk för regnmoln, men kan man säga så här, när solen går i moln så blir det betydligt kyligare. Så att, ja, jag får se om jag gör mig väg ut. På hojen. Jag gillar inte riktigt färgen på det här vattnet, för där är ju någon fällning. Nu kommer jag inte ihåg vad fan det var. Om det var zink det blev det där. Det blir rovis där uppe. Antagligen ormbråk. Jag vet inte om den syntes. De satt nu i något träd, jag tror jag. Ja, det är svårt att se hur det ser ut här på våtmarken också, men jag har nog vattenspegel kvar. En gång i tiden såg man från motorvägen att det var en ganska ordentlig vattenspegel och mycket sjöfågel. Men. Ja, här ligger ju lite sten kvar. Ser ju inte så trevligt ut direkt. Tyder på mycket näring. När det ser ut sådär. Men jag fortsätter i den här riktningen. Så får vi se om det blir någon hojåk eller inte. Men vi syns nog hemma nästa gång. Jag har några timmar senare. Klockan är fan 3:30. Ja, som sagt, jag har varit ute på en hojsväng. Känner jag så här efteråt att det borde jag gett fan i, för det var inget skönt. Men det blev en kort tur, det blev riksettan ner till Södertälje, Moraberg, 225 fram till Rosen. Fika och sen bulten upp till Polarmalmsvägen och den över till Tullinge och Huddingevägen, Tumba, Hågebyleden och hem. Lagom sväng, men det var alldeles för kallt. Känner jag. Så det får man väl sota för, misstänker jag. Men jag satt mig bara med för att avsluta den här vloggen. Och nästa blir nog på torsdag. När jag ska iväg och vaccinera mig. Rätt. Mycket uppbunden nästa vecka, tror jag. Måndagen har jag väl ingen för mig. Tisdagen är de här och spolar avloppet. Onsdagen är vi rätt fri. Torsdagen är ju då Vektodenplan att vaccinera sig. Fredagen är det ju då tvättstuga igen. Tycker igen den jävla tvättstugan jämt. Men. Det är som det. Men till nästa gång får ni ha det. Adjö.